Ja, då hälsar vi våra tittare varmt välkomna tillbaka till Studio Mjällby. Och idag så har vi med oss Jesper Lövgren. Varmt välkommen. Tack så mycket. Seger igår mot Dalkurd. En bra match. Kan du ta oss igenom matchen? Ja, framförallt ett bra resultat att ta med oss. 5-0. Sen så, ja, matchen. Vi får en väldigt bra start. Det är väl en kombination att vi har en ganska bra press på dem samtidigt som de gör en del misstag. Så att få den starten kändes bra, och sen kunde vi egentligen kontrollera matchen ifrån att det stod 3-4-0 där. Så jag tycker vi gör det som krävs av oss liksom. Vi hade det ganska lugnt. Vi i backlinjen hade det ganska lugnt, om jag får prata för min egna del. Så de gjorde ett bra jobb framför oss i press och allt här. Så ja, framförallt ett jättebra resultat som vi tar med oss in. Du pratade mycket med Lantz direkt i början av matchen med backlinjen. Var det mycket med pressen, eller var det wingback som skulle stå, eller vad diskuterar ni? Ja, det var lite att de stannade nästan kvar med 3 stycken anfallare och som inte var med delaktiga i försvarsspelet. Och då blev det att de ville ju sätta oss i 3-mot-3 där. Så det var lite med balansen i laget, så att om vi tappar bollen, nu gjorde vi inte det så vi var väldigt bra på det, men om vi tappar bollen så inte hamnar där 3-mot-3 och få omställningar på oss, för då får hela laget springa tillbaka egentligen 40 meter. Hur kändes det för egen del då? Det kändes ganska stabilt för när man såg det där ute. Ja, absolut. Defensivt så droppade vi ner och lät dem ha bollen, men det kändes egentligen som att de alltid fick spela på utsidan av oss, så det var väl, ja, de fick ju något läge, men på det stora hela så kändes det väldigt stabilt. Mm. Du är tillbaka på lån i Mjällby igen. För de som inte vet eller är nyfikna, hur ser egentligen din kontraktsituation ut? När jag blev utlånad här nu så förlängde jag mitt kontrakt med Brann i ett år till. Så när jag kommer tillbaka där i januari nästa år så har jag 2 år kvar. Mm. På tal om Brann och norsk fotboll, vad är de största skillnaderna tycker du mellan svensk och norsk fotboll? Ja, det är ju lite upp till lag, mellan lag och lag. Men generellt så är det väl fler lag som spelar lite rakare och lite mer fysiskt spel. Medan här i Sverige är det väldigt många lag som börjat rulla ut, kanske också från målvakt, och en helt annan speluppbyggnad. Så det är väl det som är den stora skillnaden. Mm. Vi var ju på ett träningsläger också och fick ihop gruppen tillsammans. Yeah. Vad kan vi ta med oss från det träningslägret? Framförallt väldigt många bra träningar på bra planer. Vi körde nästan varje dag 2 fotbollspass, och det är klart att det, ja, har gett oss mycket. Det är lite nya spelare också, så att klart att lära känna varandra både på och utanför planen är alltid bra också. Så ett bra läge. Då kör vi igång 5 snabba frågor där Mjällby-spelare är svaren, kan man säga. Ja. Vilken spelare låter mest i omklädningsrummet? Vi är ganska många snälla pojkar som Lantz brukar säga, men ja, vi har väl Marco som är ny från Malmö. Han är inte blyg direkt. Han tar för sig och spelar musik och sådana grejer. Så ja, får vi säga honom. Mm. Och vem har mest ritualer innan match? Jag tror Max Watson har mycket saker för sig. Här är olika stretchövningar och komma igång. Så ja, får säga han. Och vilken är mest fåfäng? Svår fråga. Du själv kanske? Jag får faktiskt säga pasta. Jag kan inte säga någon. Nej. Och vem har svårast att passa tiden? Ja, det har vi ju ett par grabbar som har haft lite svårt. Marco och Bessa, det är väl de som toppar böteslistan när jag kommer sent. Kristianstad-killarna är längre att köra kanske. Men samtidigt så på lägret var det också någon gång där, så får säga de två. Men de har förbättrat sig nu. Så. Och vilken skulle du absolut inte ta med dig till nu? Ja, det är lite taskigt. Ja, det är en taskig fråga. Jag kan säga vem jag hade velat ta med mig istället. Ja, det kan vara lättare. Jakob Bergström hade nog varit bra med sig. God att snacka med, och sen kunde han ju, ja, var det någon som behövde fixa så tror jag han fixade det. Så säger han. Det låter bra. Ny match redan på lördag. Yes. Svenska cupen igen. Vi möter svenska mästarna borta, Djurgården. Ja. Vad kan vi förvänta oss av den matchen?
Ja, från vår sida så kan vi förvänta oss ett hårt arbete i defensiven och sen hoppas jag att vi kan vara lika effektiva i offensiven som vi var nu senast. Sen är det klart, ja, vi mötte ju Sveriges bästa lag förra året och på hemmaplan och med deras publik så kommer det bli bra tryck, så jag tror det kommer bli en häftig match att spela. Jag tror vi kommer att spela inför mycket publik också. Det är klart det ger Djurgården energi, men jag tror också vi kommer få energi av det. Så ja, en häftig match. Mm. Hur tror du matchbilden kommer att se ut? Jag menar, här mot Dalkurd så ägde vi mest boll och så vidare. Hur tror du det kommer att se ut där? Ja, alltså jag tror såklart Djurgården har ju stora krav på sig och de kommer ju försöka föra matchbilden. Och ja, som vi låg mot Dalkurd så har vi inga problem liksom, om vi kan hålla dem framför oss och utanför oss. Sen är det klart att i perioder så måste vi också våga hålla i bollen och våga spela. Och det har vi självförtroende till nu när vi har gjort de här prestationerna och resultaten. Men det är klart, Djurgården favoriter och de kommer säkert föra matchen i stora delar. Det låter bra, Jesper. Tack så mycket för intervjun. Tack så mycket. Och tack till er som följer oss här i Studio Mjällby. På återseende.